Idag hade jag tänkt att vlogga och jag har fortfarande pyjamas på mig även om det är förmiddag. Jag släpper ut hästarna i pyjamas oftast. Och så har jag borstat Charma med. Jag brukar borsta henne varje morgon och varje kväll för att hon är ett föl och hon behöver vänja sig. Det går väldigt, väldigt fort framåt nu och det går väldigt bra. Men det är viktigt att vänja henne ordentligt tycker jag. Så hon borstas varje morgon och varje kväll. Lite senare så ska jag ut och rita Tisin med en från stallet som Tisin stod i förut. Så att det är en häst hon känner och en person hon känner. En person som ridit Tisin också ganska mycket under tiden. Inte graviditeten tror jag inte hon. Jo, lite under graviditeten också kanske. Men framförallt efteråt när jag precis hade fått Juvelia. Så red hon nog ganska mycket. Jag för mig det. Jag minns inte riktigt. Men ja. Så att. Ja, Tisin känner henne väl. Och hästen väl. De har gått till samma hage och så. Och vi brukar rida ut tillsammans ibland. Så det ska vi göra idag. Även imorgon tror jag. Men ja, idag. Och så ska vi åka och köpa lite virke på Hemofix tror jag. För vi håller på och renoverar. Vi har börjat renovering av boxarna. Jag tänker jag visar det när vi kommer ut. Och berätta lite mer då. Men det vi ska åka och köpa till nu är till vår uteplats, vår altan. För vi byggde ju förra året. Men det var bara en del av den. För det finns en till del av den som är nedsänkt. Precis bredvid varandra, eller de sitter ihop. Men den ena delen är nedsänkt och vi ska bygga upp den i samma höjd. Är tanken. Så vi ska köpa lite saker till den nu. Det blir ingen så här jättestor påbörjning av det. Men vi köper lite saker till det och påbörjar nu. Det är inte så bråttom med det för vi använder inte den nedre delen alls som det ser ut just nu. Men en början på det blir det. Och sen ska vi väl hem. Ska vi väl göra i ordning tis inför att rida. Vi får se lite. Men jag ska byta om från pyjamas. Borsta håret. Och sen så ska vi dra till Hemofix och köpa lite virke. Joakim fick åka själv istället för vi hade lite ont om tid och jag hade ju fortfarande pyjamas på mig, men visst, det går ju fort att byta om. Men så hade Juvelia spilt ner hela sin klänning med ersättning så hon var jätteblöt och det är ju inte jättetrevligt att gå runt i blöta kläder, så jag fick byta om på henne. Och så hade hon bajsblöja också och alltså det är klart det tar ju inte en halvtimme att byta en bajsblöja, men ni fattar, det tar lite tid innan man kommer iväg. Och då valde Joakim att åka själv istället. Men nu har han i alla fall kommit hem igen och köpt det som vi behöver just nu. Så vi ska gå ut och titta på hur uteplatsen ser ut just nu. Och så ska vi påbörja. Så där, nu har vi då kommit ut och här har vi massor av virke. Både gammalt och nytt. Ja, här har vi då boxarna. Snickarna håller på med takbyte medan jag och Joakim ska renovera upp lite. Och där är dörren Joakim gjorde igår. Det är han som gör det mesta, jag hjälper till lite. Men jag har ju lilla Juvelia att passa under tiden. Så att han kan bygga. Så det brukar bli att han bygger mest, jag tar Juvelia. Så att det går framåt. Så Charmas dörr är bytt, Tisins är inte bytt. Ni ser ju skillnaden på dem. Mycket, mycket snyggare. Så att mycket fräschare, mycket snyggare. Och de här ska vi inte måla. Vi ska bara måla här, det gula sen. Och det vita tror jag vi ska, typ dessa, tror jag vi ska måla rött. Vi har inte riktigt bestämt det, men vi tror det. Och det gula är typ så här bärsfärg, samma färg som huset. Och taket håller ju snickarna på med. Men vi är färdiga här för stunden. Vi kommer att fortsätta med Tisins dörr och sen den tredje dörren där också. Men den ska vi göra hel för det kommer inte vara en box. Eftersom vi bara har två hästar och vi vill inte ha fler än två. Så vi kommer göra om där inne. Vi gör en hel dörr istället. Kan man ställa skottkärrorna där i tanken. Inte så mycket roligare än så att vi kan ställa in någon skottkärra. Ja, men nu ska vi gå till baksidan, se om Joakim har påbörjat att riva. Han sa att han skulle påbörja att riva så att vi kan börja bygget där bak.
kanske känns lite rörigt att vi håller på två ställen samtidigt. Men det är för att vi tar en paus med boxarna. För att vi känner oss klara där just nu. För att vi vill att snickarna ska göra mer på taket innan vi fortsätter där. Så därav så har vi påbörjat här bak nu. Eller ska påbörja. Här har vi ju uteplatsen vi byggde förra året. Superfin och vi är så nöjda med den. Användes väldigt, väldigt mycket förra året faktiskt. Så, Joakim har påbörjat redan. Ska vi se. Går vi dit bort? Får vi gå runt allting? Ja, här har vi den andra delen av uteplatsen. Den är halvt igenväxt. Men det här ska vi rätta till. Jag gick faktiskt och hämtade min jacka. Nej, nu kommer solen. Det var ju skugga här. Det var jättemycket skugga här. Det var ju därför vi la dig här. Ska vi behöva flytta på dig? Ja, vi måste lägga dig i skugga. Men du ska ha den. Woo! Här var Judy, mamma, med dig. Woo! Woo! Ja, så att hon kan ligga ner och sprattla istället för att sitta i vagnen eller så. Så kan hon sprattla lite här och leka med sin lilla kanin. Tänkte jag. Ja. Och så kameran vill du ha, ja. Den är jätterolig, jag vet det. Ja. Ja, men den ska vi faktiskt ha på huvudet. Titut! Hej! Hej! Bobo! Nu har ju Velia fått lite mat och somnat i vagnen. Vill du gå ut, Cassie? Varsågod. Ja, och jag har typ lite arbetskläder på mig. Så jag ska ta och byta om till ridkläder istället eftersom vi ska rida. Och ja, varför den här ligger här var ju en väldigt bra fråga. Kattsand. Ja. Ja, den ska i alla fall inte vara här inne. Nu så är jag nästan färdig. Och jag är så glad för mina gamla ridkläder passar. Så skönt för att jag har inte så mycket, eller hade inte så mycket ridkläder. Så nu har jag lite mer. Eftersom mina gamla passar, vilket är jätteskönt. Slippa tvätta och tvätta och tvätta och tvätta. Utan att man har några stycken som faktiskt passar. Vad var det jag skulle ha? Just det. En ljusblå tofs behöver jag ha. För jag har en ljusblå tröja under. Och det är varmt så t-shirt räcker. Men den har bra fickor så jag tänkte jag drar denna på mig. För jag ska rida bort till det stallet. Och ska jag lägga av den där. Om jag inte vill ha den på mig sen. Jag är väldigt frusen om mig som person. Väldigt, väldigt frusen. Så det är bäst att ha lite kläder på sig. Men jag tror det har att göra med att jag har jättelåg temp. Min normal temp ligger liksom på 34-35. Så att jag har extrem låg normal temp. Så det är säkert därför som jag är så frusen som person. Den funkar nog. Vi kör på den. Det blir jättebra. Så. Då ska jag bara sätta på det, sen ska jag gå ut och göra i ordning teasing. Och sen så ska jag gå dit bort eller rida dit bort. Vi får se, jag har inte riktigt bestämt mig. Men jag tänkte att ni ska få följa med idag. För jag kommer ta på mig min actionkamera och förhoppningsvis så funkar den felfritt. Och ni får hänga med på ridturen. För den här kameran vågar jag inte släpa med mig. För den är alldeles för dyr och den är ganska otymplig. Så jag går ut och gör i ordning teasing, men ni får väl se kanske något klipp därifrån också. Och sen så drar jag. Nu så kom vi nyss hem och vi var ute väldigt, väldigt länge. Vi hade inget snabbt tempo utan väldigt lugnt tempo. Så vi var borta ganska länge. Jag vet inte hur länge, men 2 timmar måste jag nog varit borta i alla fall. Jag ska byta om. Kanske ska ha klänning på mig, det är jättevarmt och skönt ute. Så vi ska fylla Juvelias lilla babypool så ska hon få sitta och plaska, tänkte jag. Det ska bli så spännande och roligt att låta henne plaska lite, se om hon tycker det är roligt. Eller så kanske hon inte fattar någonting.
Så där, nu säger jag ombytt. Och jag tänkte att vi ska först och främst ta fram Juvelias baddräkt. För jag tycker inte att det känns jättekul att alla grannar och så ser henne naken. Och sen om jag vill filma några klipp så känns det bättre att sätta på henne en baddräkt. Så jag tänker en baddräkt plus att solen tar ju mindre på henne då. Vi har inte hittat någon UV-dräkt. Har ni tips på var man hittar UV-dräkt i 68 bör väl kanske funka. Eller 62. Hon har 62 nu. Men 68 bör funka. Det är väl kanske bättre för då kan hon ha den hela sommaren. Vi håller på att rensa ut Juvelias kläder här igen. Där av högen. Ja, då får ni gärna tipsa i alla fall. För vi har kollat på Gekos och där hade de inte så smått. När vi var där tror jag minsta var 86-92. Tror jag. Om jag inte minns fel. Helt fel. Så vi har inte hittat någon i tillräckligt liten storlek än. Så. Har två baddräkter för hon har aldrig haft någon baddräkt. Så jag vet inte vilka som passar. Det är två olika storlekar. Jag har ingen aning om hur de är i storlek. Min gamla baddräkt. Och en ny baddräkt. De kör vi på. Och så ska vi ta fram hennes badfigurer också. De här Peppa Pig-figurerna jag köpte på Gekos. Det är bara det att katterna älskar dem precis lika mycket som Juvelia gör. Så hälften är borta. Men två lär väl finnas kvar. Nu har jag lagt ner dem här. Nej, tre finns till och med. Tre stycken fanns. Då är det en som fattas. Så då går vi ut med detta. Poolen är på upplåsning. För Joakims bror och hans sambo är här också. Så Joakim får hjälp med bygget. Och jag får hjälp med Juvelia och blåsa upp poolen. Nej men där var den ju. Jag har letat efter solhatten som min mamma har gjort till Juvelia. Den var ju här. Men vi kan ta någon annan nu. För jag vill inte blöta ner den i onödan. För det är favoritsolhatten. Och den som passar bäst de andra är ganska stora. Så, och varför de är för stora är för att det är mina gamla solhattar. Ja. Här ligger den och solhatt ju. Nej, nu ska jag gå ut och få ordning på allt. Jag avslutade aldrig vloggen igår för vi hade fullt upp och det blev väldigt sent. Så jag hade tänkt att fortsätta vloggen idag. Det är nästa dag nu. Och nu så ska vi iväg till Byggmax och köpa lite virke till altanen som vi ska bygga. Nu är vi här och ska handla lite virke och Joakim är ute och plockar det som vi behöver. Medan jag har lilla Juvelia. Oj, oj, oj. Ja, du ser dig själv i kameran, vad det är så roligt. Men du har väldigt mycket ludd. Var hittar du allt ludd? Kan du berätta det för mig? Mm. Är du söt? Ja, det är det. Ja, Joakim håller på att plocka det vi ska ha. Jag tror bara vi skulle ha två bärande balkar. Om jag minns rätt. Men vi får se lite vad det blir. Mm. Och sen så blir det hem och bygga lite senare idag. Eller om Joakim bygger direkt. Jag vet faktiskt inte. Men vi har lite annat att göra också. Ja. Vad gör du göra idag? Ja. Då så var vi hemma igen och jag fick ta på mig en jacka för det småregnar. Det regnar inte mycket men det småregnar lite. Så om man blir blöt blir man kall. Det här är av regnjacka. Och Juvelia har fått regnskydd och har med sig en leksak, en sån här piano som hon kan spela på. Det är jätteroligt. Så kan hon hålla sig lite nöjd medan vi ska sätta upp lite. Ja, det är väl de bärande som vi ska sätta upp nu. Nej.
skjuten upp på det golvet där borta. Här? Ja, längre där borta. Så. Juvelia blev lite hungrig så jag fick gå in och ge henne mat. Och nu så har hon somnat i barnvagnen. Så nu ska vi gå ut igen och hjälpa Joakim. Det är lite lättare nu när hon är helt nöjd och sover. Slipper man tänka på att hon ska vara nöjd hela tiden. Ja, mycket lättare när hon sover. För annars är det så, gå och kolla till henne, kolla till henne, kolla till henne. Ge henne en ny leksak. Ja, och sådär. Så det var ju perfekt, men det är också... den vanliga sovtiden. Eller tiden för den vanliga sovtiden. Så det var dags. Så nu går vi ut och fortsätter. Nu har vi byggt färdigt för idag och vi är nöjda med det som vi har gjort. Vi gör lite åt gången. Och här har vi lilla Juvelia som precis vaknade. Hon vaknade precis när vi blev färdiga. Ja, den är rolig hoppegungan. Ja, din lilla gladis. Du är så söt, ja. Ja, du är så söt. Så ska du visa tittarna hur man hoppar hoppgunga. Vi bestämde oss för att vi faktiskt ska köpa mer virke. Vi ska köpa lite fler bärande balkar. För vi köpte bara några nu, för att vi tänkte att vi inte skulle bygga så mycket idag. Jag kollade ut för att bygget är precis utanför rutan där. Ja, vi tänkte att vi inte skulle bygga så mycket idag, men så ångrade vi oss när vi kom in efter att vi hade byggt. Så vi åker och köper lite mer och sen så bygger vi lite. Nej men, Juvelis, vad gör du? Vad gör du? Leker du med kameran? Ja, oj. Men du. Ja, gott. Tuggade på kameran. Vi har kommit hem igen. Nu blir bilden så här jättekonstig. Hon håller i kameran, hon tycker det är jättekul. Och jag håller på att skriva ut lite bilder för Juvelia har en sån här bok. Första boken om mig och jag har varit jättedålig på att fylla i och skriva ut bilder. Så det är precis vad jag tänkte göra nu och nu blev precis en bild färdig. Joakim är ute och bygger. Jag tycker inte att Juvelia ska ligga i vagnen hela tiden. Det känns inte schysst för henne. Så jag och Juvelia har stannat här inne. Ja, vi har stannat här inne du och jag. Så kan vi leka och så kan pappa bygga. Ja, precis. Titta vad gullig bild. Den här bilden har jag tagit på Juvelia. Den ska sitta på första sidan. För första sidan i boken så står det så här. Boken om mig och så är det plats för bild på mig. Så där ska vi sätta den. Den ska bara få torka till lite först. Men riktigt gullig bild. Jag älskar den här bilden. Den är så söt. Eller rättare sagt, du är så söt. Ah, du är så söt. Now.
Jag och Joakim fastnade framför PS4. Vi har ett spel som är väldigt, väldigt roligt där man ska klara av uppdrag. Och vi har verkligen fastnat för det. Ja. Och Julia har varit ute på promenad med sin farfar. Ja, det har det varit. Ja. Och så har hon fått mat. Du fick kyckling och couscous. Var det gott? Ja, lite skeptisk. Hon fick ju spagetti och köttfärssås en gång tidigare också. Och det var inte populärt om man säger så. Det var bara att slänga hela burken för att det gick inte ner alls. Det var jätteäckligt. Ja, inte alls något som du tyckte om. Men det är okej, okay. Man kan inte gilla allt. Det. Ja, Joakim är i alla fall ute och mockar lite. Han sa att han kunde ta det, så tar jag Juvelia. Och medan jag har Juvelia så tänkte jag tvätta. Men jag tänkte faktiskt ta upp en fråga kan man säga att det är. Som ni har undrat väldigt mycket över. Och det är vad Juvelia äter för mat. Om hon äter vegetariskt eller om hon inte gör det. För jag äter ju vegetariskt. Joakim gör inte. Jag äter dock mestadels veganskt. Men vegetariskt äter jag och inte ägg. Och så gör jag mjölkproteinallergiker. Men Juvelia äter alltså det hon vill. Hon har inget begränsat överhuvudtaget. Utan vi tycker att hon själva får välja vad hon vill äta. Så vi köper och lagar det som vi själva vill ha. Eller som vi tycker kan se gott ut till Juvelia. Och så får hon smaka, och det hon tycker om, det tycker hon om. Det hon inte tycker om, det tycker hon inte om. Nej, ja, du börjar bli lite trött. Ja, så det är inte knepigare än att hon får det hon själv tycker om. Och hon får välja i framtiden vad hon vill äta. Ja. Ja, precis. Vi tycker att hon är en egen person, egen vilja. Aj, aj, aj. Så hon ska få välja helt själv vad hon vill äta. Aj, aj, det där gör jätteont. Aj, aj. Kan du vara snäll och släppa, älskling? Tack, tack. Ja, nu ska vi gå ner och tvätta. Och sen ska Juvelia sova. Ja, sova. Ja. Mm, det är mysig. Mysig tjej. Kan du hjälpa mamma att tvätta? Ja. Nu är det dags för oss att gå och lägga oss. Så jag håller på att koka upp vatten till Juvelias ersättning. För hela natten, för vi lägger det i termos. Så att det håller sin värme. Och så är dammsugaren igång på sin lilla kvällsrunda. Så att den får dammsuga under tiden som det inte springer folk runt i huset. Och ja, jag väntar bara på att vattnet ska koka färdigt. Sen ska jag byta blöja på Juvelia. Och så ska vi gå upp. Så jag tänkte då avsluta vloggen här. Och jag hoppas att ni har gillat att hänga med oss idag och igår. Men ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort det viktigaste av allt, som är att sprida kärlek. Hejdå!